Varmt välkommen till The Good Life Podcast, hostad av Tigran Unanyan och Erik Jonsson. Tillsammans kommer de att dela med sig av mindset och strategier som hjälper dig att bryta dig loss från omständigheter och skapa äkta frihet i ditt liv. Tjena allihopa och varmt välkomna till podcasten The Good Life. Erik Jonsson heter jag och jag sitter här med Tigran Unanyan. Idag så kommer vi prata om någonting som kommer göra det väldigt, väldigt enkelt för dig att veta var du ska rikta ditt fokus. Jag antar att om du lyssnar på denna podcasten så vill du ha markant bättre resultat. Du vill leva det så kallade good life. Dagens ämne idag kommer verkligen, verkligen hjälpa dig att pinpointa vart du ska rikta ditt fokus så att du kan göra den här permanenta förändringen på enklast möjliga sätt. Vi kommer prata om ett koncept som heter Be-Do-Have. Hur taggade du på att prata om detta idag, 10 det här är bland de mest eh, belönade sakerna att förstå när det kommer till eh, hur vi skapar vår värld. Men inte, inte ens bara hur vi skapar resultat. Det, det bara möjliggör oss att vara så mycket mer lugna och känslomässigt fria i oss själva. Så mm. jag är 10 av tio taggad för det här. Hur mår du? Grymt. Jag mår fantastiskt, tack. Och jag är också supertaggad. Jag vet om att det här har gjort väldigt, väldigt stor skillnad, för dels, dels för min skull, men också för alla som vi har med, alla klienter som, som verkligen applicerar detta på bästa möjliga sätt. Så berätta lite, vi är taggade på att köra igång. Berätta lite, vad är det för någonting? Vad menas det med Be-Do-Have? Så för att göra det enkelt, Be står för identitet, Do står ju för aktivitet, och här mm. står ju för resultat. Så alla vi vill alltid förändra och förbättra våra resultat, förbättra inkomst, förbättra relation, förbättra hälsa, förbättra mm. jobbsituation um, etc. Som vi har pratat mycket i den här podcasten, tillväxt kommer naturligt till oss. Alla vi människor har naturligt något installerat i oss som hela tiden, hela tiden vill bli bättre och större och, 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 och växa. Vilket betyder mm. alltså att det naturliga sättet att leva för oss, det som är mest organiskt, är tillväxt. Alright, mm. så vi tänker då på det. När vi sätter ett mål, vi sätter en riktning. Det var målet är. Syftet med målet är att det ska ge oss riktning och inspiration, det är därför vi går för det vi vill så att vi har någonting att växa in i. Det målet som vi sätter, som är the have of be do have. det målet har ju direkt en identitet kopplat till sig, vilket betyder alltså, om jag säger så här, jag går från 100 000 i månaden i mitt företag till en miljon i företaget i, i månaden. Uh, en miljon har ju en annan identitet kopplat, vilket betyder alltså, jag kan inte uppnå min miljon med samma identitet som jag har när jag uppnår det okej, okay? Vilket betyder alltså när du sätter din riktning, alltså the have, du samtidigt pinpointar, direkt spotlightar the be alltså vem du behöver vara. Och mm. någon som lyssnar på detta kan säga, ja fast hur gör man det? Jag vet ju inte hur jag ska vara för jag har aldrig tjänat en miljon. All right, så tänk så här. När du går för någonting som du vill, alla dina mål är egentligen känslomässiga destinationer. Så mm. om du säger att du vill uppnå en miljon istället för hundratusen, en miljon har en högre känsla kopplat till det. Du vill det för att det känns bättre. Du antar att när du gör det så kommer du må bättre. Okay? Men det är, det, här, det är detta här som vi vill uh, förstå och inte gå på. Du vill inte uppnå någonting i hopp om att du ska må bättre eller vara lyckligare eller känna dig mer framgångsrik eller så vidare. Utan du vill förstå att ditt mål har absolut en känsla kopplat till det. Det är därför du vill ha det. Mm. Men du vill ta ägarskap över känslan nu. Det är vad det betyder när vi säger att du behöver gå till bi. Så när vi säger att mm. okej, okay, du går för miljonen, det är din riktning, det är ditt mål okej, okay, men du kan bara uppnå det genom att ta ägarskap över identiteten som miljonen tillhör till. Det vi egentligen säger är att du känslomässigt kliver in i den versionen av dig själv som redan tjänar en miljon. Alltså du tar ägarskap över känslotillståndet, energin av det. Och ju mm. mer du finns i den energin, desto bättre idéer har du, desto mer handlingskraftig är du, desto mer du av allting som var av ett tidigare rutin där du går ifrån vanor som inte längre tjänar dig. Du är mycket mer uh, selektiv av vad du tar in i, i din närvaro. Du är mycket mer selektiv och du är mycket mer noggrann. Du tolererar mindre saker som dränerar dig. Varför? Jo, för att du är mycket mer mån om den här högre energin du har tagit ägarskap över. När du väl är i den, du tänker bara nej, jag kan inte hålla på med det här längre. Det känns inte som jag längre. Så när vi pratar konceptet be do, have de flesta av oss jagar ju här, vi jagar resultat, vi jagar en högre inkomst, vi jagar detta. Så vi antar att när jag har detta, då kommer mina problem försvinna. Eller när jag har fått detta, då kommer jag känna mig lycklig, eller när jag har hittat min partner, då kommer jag känna mig hel. Eller alla de här falska koncepten som någon har sålt till oss. Men de är inte sanna för att om du antar att ett resultat kommer att få dig att känna dig mer framgångsrik. När du väl har det så kommer du känna att det här räcker inte, jag behöver uppnå ett annat resultat och nu går du in i scarcity. Scarcity är bristänk vilket mm. betyder att utgångsläget nu är att du saknar någonting. Så du, du, du uppnår dina mål för fel anledning. Mm. Uh, och, och, och det jag menar med fel anledning är att du kommer du kommer att dränera energi och du kommer att kämpa, det kommer att vara på bekostnad av väldigt mycket saker som du värderar. Så det är därför du vill komma från be, och sen do och sen have. Här är en annan viktig grej att förstå. Du kan inte do om inte du är be först. Så du behöver ju vara personen som är framgångsrik för att ta dig an framgångsrika vanor. Okej, okay. du Precis. behöver se dig en person som har magrutor för att du ens ska ha motivation att vara väldigt selektiv med din kost och träning. Om du mm. ser dig själv som överviktig, att träna och att äta rätt är ju ett misstag från perspektivet av den här beingness, din identitet. Identiteten mm. är avgörande, det är den starkaste faktorn och det är därför den är mest effektiv, det har mest potential där. Så anledningen varför många av oss kämpar med våra mål är för att vi förändrar vi försöker förändra du. Det är den vi försöker förändra. Så vi säger så här, oh ja, nu ska jag ändra mina resultat. Nu ska jag höja min omsättning i mitt företag. Och så tänker man, okej, okay, då ska jag ändra min aktivitet. Vilket är sant. Du behöver ju ändra vad du gör och hur du gör. Men problemet är, de flesta missar är att de ändrar inte sin identitet med det. Så de försöker bara ändra sin aktivitet och så behåller mm. de samma identitet. Och då kan de inte upprätthålla den nya aktiviteten för att identiteten vinner till slut. Den kommer få dig att sluta göra de här nya sakerna. Just det. Så ja. det är därför du tappar motivation och du blir väldigt ojämn, alla de här grejerna. Du börjar bra, slutar dåligt eller... Eh, all den här ojämnheten i vår prestation och resultat kommer från negativ energi som är alldeles för inblandad. Och negativ energi är ju motståndet. När du försöker uppnå någonting mm av en högre natur, alltså ett hög, en högre omsättning, men du försöker göra det med en identitet av en lägre natur. Det skapar extrem motstånd i oss och väldigt mycket negativitet och stress kommer därifrån och därför vår prestation och resultat reflekterar ju det, den här ojämna kurvan. Mm. Okej, okay. det var grymt. Och när du pratar om att man ska ändra sin identitet först, du pratar också om att man hämtar någon från till exempel att man tjänar miljoner och så vidare. Var det någonting praktiskt man kan göra för att ta reda på identiteten tydligare så att man vet vad man ska göra utifrån rätt plats? Ja, precis. Det är en jättebra fråga. Det du gör är egentligen du hela tiden ställer dig frågan hur skulle jag må när jag redan hade det? Hur skulle jag bli uppfattad av andra människor om jag redan var det? Hur skulle jag uppfatta mig själv om jag redan hade det? Hur skulle jag gå om jag redan hade det? Hur skulle jag klä mig om jag redan var framgångsrik? Eh, hur, skulle min, eh, hur skulle min attityd vara om jag redan... Hur skulle min standard vara? Vad skulle jag inte längre tolerera om jag var framgångsrik? Det är de frågorna du ställer, ju. det är så du tar reda på. Du, du tar reda på varje byxningen för den identiteten när du ställer de frågorna. Så du hela tiden ställer frågan från målet. Om jag redan var i mål hur skulle min standardattityd vara? Hur skulle jag basera mina beslut? Skulle jag vara veliga? Skulle jag vara beslutsam? Skulle jag ta action snabbt? Eller skulle jag tänka och sova på saken i flera veckor? Mm. Skulle jag vara, eh, Skulle jag utmana mig själv och gå för det okända? Eller skulle jag luta mig in på saker som jag redan känner igen? Det är de frågorna. Det är så vi formar. Mm. Vår identitet formas ju av en känsla. Det är det som är grejen. Att Uh, när du mår väldigt bra i dig själv, då vet du i det, det ögonblicket din självkänsla eller din identitet expanderar. Och när du inte mår mm. så bra i dig själv, i det ögonblicket din självkänsla sänks och din mm. identitet krymper. Så allting är baserat, mm. du reglerar allting och du, eller du, du inte reglerar, du reglerar också, men det, det du gör egentligen är, är att du använder ditt känslotillstånd mm. uh, som en faktor för veta om du expanderar eller inte, om du pushar för mycket eller inte. Mm. Så när du verkligen går in i dig själv och verkligen känner efter, okej, okay, då kommer du alltid se vilken identitet du kommer från. Så när du, ska, när du ska uppnå de här stora målen, det ska vara effortless. I början så är det mycket effort. Men mm. efforten, alltså själva jobbet du lägger in, är inte så mycket att uppnå målet. Alltså att tjäna en miljon kronor i månaden är inte det svåra. Utmaningen är att bli personen som miljonen tillhör till. Just det. Mm. Så det är den du vill jobba på. Du jobbar ju aldrig, du är ju ditt enda hinder ju. Miljonen existerar ju redan nu. Det finns jättemånga människor som tjänar det. Så mm. miljonen kan du tjäna på en månad. Det finns ju de som tjänar det på en vecka och på en dag. Så att vi vet ju redan, creation is finished, allting är redan här. Mm. Okay. En av de första principerna av energi är att energi kan inte förstöras och det kan inte skapas. Mm. Det är detta Bob Proctor sa, energy cannot be destroyed or created. Uh, okay. mm. I Bibeln så säger den, um, uh, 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 det finns ett kapitel i e boken som jag brukar läsa, The Power of Awareness, um, Uh, den här versionen som heter uh, med Awaken imagination. Den är skriven mm. av Neville Goddard alla, alla som undrar. Och det finns ett citat där uh, från en kapitel som just heter Creation is Finished, uh, där mm. den börjar, ett citat från um, uh, Bibeln, där den säger I am the beginning and the end. There is nothing to come that has not been and is. Det är vad principen är. Det må vara taget från Bibeln, okay? mm. men det den säger är att energi kan inte skapas och det kan inte förstöras, vilket betyder alltså alla svaren på alla frågor hur man uppnår allting och skapar allting redan existerar nu. Så det är detta som är viktigt att ha med sig i sin medvetenhet när man sätter upp mål. Så jag hela tiden har förståelsen av att oavsett vad jag går för, den saken existerar redan. Och om den existerar, vägen dit existerar också. Så det enda som mm. finns att göra för mig är att ha den här attityden av att jag hittar svaret. Svaret finns. Om jag inte har uppnått målet, det är en obesvarad fråga. Svaret på frågan finns, den existerar. Min attityd aktiverar en inre mekanism i mig som hittar svaren, hittar möjligheterna, idéerna, människorna, aktiviteterna som till slut gör att jag expanderar min medvetenhet och uppnår mitt mål. Det är så du uppnår mål. Men detta gör du endast när du, när du tar ägarskap över the being. Mm. Jag säger, jag vill uppnå min miljon. Hur skulle miljonären i mig vara? Och du tar ägarskap över den energin och den energin. När du är i den energin sen, du blir mer rakryggad, du har mer idéer, du är mycket mer, uh, du är striktare med dig själv, alltså du tolererar inte bullshit från dig själv längre. Du är mycket högre standard på alla möjliga sätt. Okej, okay? mm. och det är det som gör att saker och ting fungerar bättre. Allting du gör funkar bara bättre. Och det är därför vi pratar om effortless. Det ska inte vara att du ska kämpa in i miljonen. Folk säger, oh, jag ska kämpa vidare. Vad ska du kämpa med? Eller jag ska, jag får kriga på. Vad är det du ska kriga? Vi bor i Sverige, det finns inget krig här. Alla de här grejerna kommer från att vi försöker uppnå the having med en old being. Då ja. blir det krig. Men det är en inbördeskrig, det är inuti mig själv ju. Det finns inget krig där ute ju. Så vi vill förstå att allting är redan här, creation is finished en iPhone som kom ut i början av 2000-talet skulle lika gärna kunna komma ut i början av 1900-talet eller 1800-talet eller 1000 år sedan för att alla delar till iPhonen har alltid existerat. Någon mm. förstod vilka delar som skulle till i vilken ordning och helt plötsligt så har vi en iPhone. Så är det ju med vårt mål också ju. Mm. Mm. Vårt mål existerar så du hade lika gärna kunnat uppnå det för ett år sedan också eller två år sedan eller du kan göra det detta året som nästa år eller och så vidare. Vi gissar ju bara och vi säger åh, jag tror det här kommer ta sju år. Hur vet du det? Det är ditt mindset som kommer att avgöra hur lång tid det kommer att ta att uppnå ditt mål, hur jobbigt du kommer att ha det i processen och hur jobbigt du kommer att ha det i processen är direkt kopplat till hur ofta tar du ägarskap över being, identiteten som målet tillhör till och hur ofta försöker du uppnå det med en gammal identitet? Det är det som avgör hur kämpigt det är. Vi är så otroligt glada att kunna meddela att vi den 7-8 december kommer hålla årets event Limitless. En tvådagarsupplevelse i Stockholm full av inspiration och verktyg för att ta både din verksamhet och livsstil till nästa nivå. Det här är en möjlighet du verkligen inte vill gå miste om. Under dessa två dagar kommer du se en av Sveriges största coaching om personlig utveckling, Tigran Unanyan på scenen. Tigran bjuder in dig nu två dagar av total transformation. Vi har planerat en rad kraftfulla sessioner och workshops som kommer ge dig konkreta verktyg att skapa en varaktig förändring i ditt liv. Så var med oss i december på Elite Hotel Marina Tower i Stockholm under två dagar mellan klockan 09.00 och 18.00 båda dagar. Och lär dig hur du bryter igenom dina begränsningar, uppnår större framgångar och lever ett liv helt utan gränser. Biljetter och mer info hittar du via Tigrans Link 3 avsnittets beskrivning. Du kan också följa limitless event understreck Stockholm på Instagram. Vi ses i Stockholm på limitless event. Det låter också precis som när du pratar om detta, att det är faktiskt det vad attraktionslagen innebär. Att vara i harmoni med det som du vill ha. Och ju mer du är i harmoni, ju mer kommer du också få idéerna. Du kommer också veta vad du faktiskt ska göra för att ha rätt saker. Så snyggt. Vad, vad, vad kan man eller vad kan du skicka med folk här som hjälpa dem hålla sig på spåret. För att vi vet ju också om att det är enkelt att bibehålla den här identiteten när allting går väl, när allting är skönt och det funkar som det ska. Men när vi sjunker ner och upp, eh, skulle du kunna hjälpa dem som lyssnar att vad kan man göra för att bibehålla och ta ägarskap av identiteten oftare så att man oftare är i harmoni med eh, själva beingness? Jag skulle rekommendera alla som lyssnar, lyssna på detta, detta avsnittet 20-50 gånger. Mm. Det är vad jag skulle mm. säga, för att du vill höra det om och om igen så att det blir ett naturligt sätt för dig att tänka på. För att detta mm. är inte normaliserat. Detta är inte som en standard för de flesta. Det är inte så att du har fått lära dig detta i skolan. Jag fick inte det i alla fall. Så det mm. vi vill förstå är att informationen som vi tar in, och det är därför vi alltid pratar om repetition, lyssna på detta om och om igen och gör detta om och om igen. Och det är inte för att um, någon annan anledning än att varje gång du lyssnar på information, du tolkar informationen baserat på vad du är när du hör informationen. Mm. Så du är på en viss plats i dig själv just nu, du hör detta. Ja, men du fick med dig kanske 10% av vad som sades. Mm. Okay, nästa gång du lyssnar, du hör andra grejer, nu får du med dig 13% av det. För att du är på en annan plats när du väl tar emot infon. Så infon filtreras i dig från en högre plats så det landar på ett annat sätt. Den betyder något annat för dig. Den gör något annat med dig. Så repetitionen av detta är avgörande. Och du kommer märka att när du repeterar detta om och om igen och du, det du börjar se, du börjar se de här sakerna i din vardag. Du börjar se när du tappar din energi till en gammal identitet och så nu börjar du bekämpa. Okej, okay? men rent praktiskt så skulle jag säga så här, förutom att du repeterar detta om och om igen, um, ha ett väldigt klart och tydligt mål av vad du vill ha, som vi alltid pratar om. Allt utgår ifrån ditt mål. Och sen mm. fokusera väldigt mycket vem du behöver vara. Alltså, how I, do I show up every day? How do I show up every day? Vem är jag varje dag? Varje sekund av din vakna tid, du är på ett visst sätt. Uppmärksamma mm. det oftare i dig själv. Hela tiden mm. när du droppar din energi, höj din energi. Kom ihåg att du behöver inte någon tillåtelse av någon eller något för att hålla hög energi. Bara kom ihåg det. Du behöver inte ha bra resultat. Du behöver inte att någon klappar efter dig. Du behöver inte få likes eller kommentarer. Okay? Mm. Du behöver ingenting utanför dig själv för att hålla din energi hög. Alltid förstå det bara. Du vill alltid vara i kontroll över dig själv situationer kontrollerar oss bara om vi låter dem. Så detta är den avgörande faktorn att upprätthålla the being, att vara i rätt energi. För att när jag kan upprätthålla be, ja men då orsakar det rätt typ av do. Och sen såklart mm. do leder till have. Så det som är i vår kontroll är ju be, vilka vi är, vilken energi vi har, vilken attityd vi har. Och vad vi gör, the do, och de två i kontroll. Have, det är bara konsekvens av be och do. Mm. Men de flesta försöker kontrollera have. Det är därför de tappar sin attityd och blir hopplösa. Du blir hopplös när du försöker kontrollera någonting som är bortom din kontroll. Mm. Så det är därför, lyssna på detta avsnitt om och om igen så du verkligen cementar i ditt undermedvetna att det enda du har kontroll över är vem du är och vad du gör. Och så länge du kan vara trogen och kalibrera det hela tiden, det du vill kalibrera är såklart din B, så din Do funkar bättre. Okej? Okay? Mm. Det, det du gör funkar ju bäst när du är i högst energi. Det är därför till exempel jag brukar ge exemplet av att jag är en mentor, han heter oras och när jag var på PGI, på Procter Gallery Institute tidigare, så gav han sitt cellmanus till väldigt många där. Och han var mm. en, han var en utomordentlig säljare. Så han skapade mm. ett säljmanus och han gav det till, jag vet inte, typ 2 000 konsulter. Men det var typ 20 personer som sålde. 30 personer som sålde. Och resten mm. sålde inte. Varför? Är det för att manuset inte funkade? Nej, nej, det är inte manuset. Det är inte manuset, det är vem som gör det. Och vem som lär sig manuset, är det som avgör om manuset funkar eller inte. Och det är därför din bi, alltså vem du är, energin är viktigare än något annat. För det är den som, det är där allting härstammar från. Allt kommer från din bi. Så var väldigt noga med din attityd och din energi och droppa inte det för någon eller några resultat. Lär dig att upprätthålla hög energi oavsett omständigheter. Det är där superkraften verkligen finns. Mm, snyggt. Du säger det också riktigt bra där och eh, jag tycker man har hört Arash nämna det x antal gånger också att det är inte vad du gör som är viktigt utan det är vem du är när du gör det som spelar allvar. Mm -hmm. Så att det här med identiteten, är superviktigt att cementera och ta reda på den så du faktiskt vet vem det är du ska kliva in som. Snyggt. Eh, Finns det något mer vi kan ge dem något konkret som de kan repetera förutom att lyssna på detta 50 gånger eller 100 gånger under kommande vecka? Jag, jag, som jag sa uppmärksamma väldigt mycket på din energi när du droppar den så att du höjer den och du inte låter dig vara kontrollerad av omständigheter. De flesta släpper ju sin, sin attityd och sin standard på grund av att de blir upprörda att de inte fick resultaten de ville eller att de kollar på sitt konto. Mm. och oh, Nej, jag har inte det. Du behöver inte ha någonting det tyder hög energi och hög, det kostar ingenting. Det är ett val och ett commitment och förståelse, så det är där allting börjar. Och sen för att göra det enklare, du kan sätta det ner och skriva ner vem du är. Varje dag på morgonen, mm. du kan skriva vem du är. Jag brukar säga att man skriver det här brevet till ditt framtida jag. Jag är så glad och tacksam nu, mitt framtida jag, att du hjälpte mig att förstå att jag behöver aldrig droppa min standard för mm. någonting. Min standard är så hög och detta och detta och detta har börjat hända. Jag är mm. så glad och tacksam nu, mitt framtida jag, att du har visat mig att jag kan ha en utomordentlig attityd oavsett vad och jag kan alltid uppnå målen jag sätter. Jag, min attityd går inte rubba. Allting kommer så lätt till mig. Jag är så handlingskraftig. De typen av brev mm. kan du leka med varje dag och skriva och affirmera i dig själv. Så det, det är vad jag gör, det är vad många av våra klienter, speciellt vi har våra gold standard klienter jag har dem alla att verkligen gå in och fokusera på identiteten och prioritera den över allting annat. För att mm. när vi inte prioriterar vår identitet, väldigt mycket av det vi gör är bara fullkomligt slöseri med tid. Mm. Gud, perfekt. Supervärdefullt, Tigran. Och eh, som tigan sa, eh, repetera detta avsnittet, lyssna på det om och om igen. Han nämnde också mitt framtida jag, vilket vi har gjort en session kring tidigare. Så om du vill veta mer kring det och få ännu mer djupdykning i det, så du vet hur du faktiskt ska skriva det varje dag, lyssna på det avsnittet. Stort tack till dig, Tigran. Många guldklimpar idag. Ser fram emot att höra vad du har att säga nästa vecka. Tack själv. Ha det bäst. Ciao. Ciao. Tack för att du lyssnar på The Good Life Podcast. Älskar du The Good Life? Gå då gärna in och ge oss fem stjärnor via Spotify mobilapp under fliken OM. Dela även med dig av detta avsnitt till någon du tror skulle uppskatta det lika mycket som du gör. Varje fredag kommer det ut ett nytt avsnitt av podden. Kan du inte vänta ända till dess? Kan du klicka på länken nedanför avsnittet som tar dig till Tigrans LinkTree. Där hittar du mer värdefullt och kostnadsfritt material som kan hjälpa dig på vägen mot dina mål och drömmar. Och är du riktigt seriös med din utveckling och ditt företagande och vill höra mer om Tigrans coachingprogram? Då kan du boka in ett samtal med oss. I Linktree nedanför hittar du länken Boka samtal. Det är bara att klicka och välja en ledig tid i vår kalender som passar dig. Samtalet är såklart helt kostnadsfritt. Vi hörs igen nästa fredag med ett nytt livsomvälvande avsnitt.